Välkomna tillbaka allihopa till en ny video på min kanal. Idag så lirar vi ett game tillsammans med OD Spelar och Demon Gaming. Båda två finns på YouTube och om jag kommer ihåg det så länkar jag även deras kanaler här nedanför. Det vi spelar idag är det nya game-modet där stormen egentligen går ihop hela tiden. Det är inte att det går från en stor ring till nästa ring, utan det fortsätter gå hela tiden och du får aldrig se var ringen är, utan man får bara försöka hänga med var den går. Skitroligt måste jag säga, det går mycket snabbare än vanliga. Det är lite mer som åt blitzhållet, att en match är 15 minuter lång istället för 25 minuter som en vanlig match är. Så att det tycker jag är väldigt roligt. Sen kom det även en ny shotgun, den testar vi också, får lite kills här och var och... Alltså jag gillar den, jag tycker den är bra på nära håll. Det man behöver är ju givetvis att man har en AR eller en SMG också, för att missar du dina två skott så måste du ha någon backup liksom. Men annars så tycker jag faktiskt om den. Bam bam så är den fasiken död om du lyckas träffa med den. Så jag har inte mer att säga så. Glöm inte likea videon. Glöm inte heller prenumerera om ni är nya och... Så kör vi igång med videon helt enkelt. Ha det gott, hej! Drog vi alla i huset? Ja. Yeah. Ja. Yeah. IQ lika med noll, känner jag. Ja, men jag har gjort sängarna, ni vet. Den hade typ 200 HP. Ja, jag märkte med det innan. Jag fick slå tre gånger bara. Det var en som droppade precis här vid dessa små husen. Scorpion, jag har haft en. Springer bort i northeast. Ja, ser han. Knockar han. Det kommer till, kommer till. Ja, jag ser han också. Varifrån? Nej. Här till höger, Dino. Northeast. En blanjo. Vilket tagg han drar på mig, alltså. Taggar han. Han drog. Nej. Han är under dig, Josh. Ja, jag fastnar också. Nice. Kommer tunga artilleriet, alltså. Kom igen. Oh, Jesus. Fler folk. Du kan inte göra det, Skåpig. Det är ett helt team. Även om du redan hade delat. Jag ska försöka resa den här killen. Bara försök upp honom. Du har detta, Demon. Du har detta. En knockad. Nice. Han kom bakom dig. Han är ett skott. Ja. En kvar, en kvar. Jag dör. Han är inte här eller? Jag vet inte var han är faktiskt. Nej. Jo, han kommer West 280 typ. På åken där vi. Missar jag det skottet? Först att jag får fram. Jag vet inte. Nej, det är en ny skål. Ja, de kommer från Northwest. Northwest. Jag har nästan inga skott i mina AR. Jag ser inte dem. En springer iväg i alla fall. Sen så riftar någon någonstans. Ja, riften kom bakifrån typ. Ja. Ja, men det är ju från Paradise. Ja, precis. Chugga lite snabbt här. Chugga baby. Chugga. Jag har bara 8 AR-skott. Jag har 293, så kom at me, bro. Jag kommer! Själv har man inga AR. Om man glider runt med sina SMGs. Come back. Nej. Har ni rockets, kan ni gärna droppa dem förresten? Nej, inte en enda faktiskt. Sorry. Ni är hatiska. Ännu är det. Nu tar de riften därifrån, från 205.
Stäng av hunden. Aff. Jag vet inte vad det är som är. Jag ska se. Ah, vänta. Jag ska nog. Ja. Tyst. Hunden är broken. Den är sönder. Nej, jag är sugen på den, så jag tycker den är bra alltså. Vilken? Den scope det jag har. Ja, men inte den som du har nu. Den thermal gillar jag inte. Inte? Nej. Let's go! Tjena skogen! Har du hittat nya? Absolut, det säger. Package. Inte hunnit testa jättemycket, men lite grann. Jag blev helt anförd för att springa upp nerför trappan. I know the feeling. Drumgun grön här inne om du vill ha ordet. Nej, jag har min compact. Alright. Alright. Vad var det för något? Compact SMG. Ja, men jag menar om jag hade JAWS. En drumgun. Vi ser folk. Rifts har vi om vi ska gå på dem nära. Jag tänkte det. Kom då, kom då. Tack, jag tar ett sex. Nice, jag drar riften på en gång. Det finns två rifts. Ja. Han är ingen chill längre, ingen chill längre. Nej, jag ser han. Han gömmer sig bakom bussen. Ja. Det kommer en till, den nedanför, den nedanför. Hans polare kommer också. Ja. Knockade han vid bussen. Tre gantar ett sex. Knockade den andra. Jag tar den också. De är bara knockade, båda två dock. Ja, men de kommer ner från Shifty. De sprang ner från Shifty. Ja, jag håller koll. Det är totalt. Nu tog ni varsin. Nu tog ni samma. Nej. Sorry! Det var Dimens fel. Jag sa att det fanns två. Men jag visste inte att de gick. Folk kommer till mig nu. Ja, det är klart de gör det. Ja, det fanns en till. Ta dem. Hejdå. Nice, nice. Kommer de vid dig ändå, eller? Ja, de kommer till! Så tar Hyrule på er mot Enderbury. Ja, jag såg han. Uppe på berget, Dino. Jag går lite ovanför han, Han skjuter mot mig, han tittar inte på er. Toby, kom igen! Han är till er. Tror ni han? Nej, han är kvar. Ja. Han är taggad då. Nice! Damon. Boom! Boom! Har du en rocket? Rocket! Rocket! Ja, du får. Give me the rocket, eh? That's good. Stormen kommer, ge mig rocket. Ja, de ligger. Lugn! Nej, jag ser inte dem! Demon tog dem nog. Demon! Ja, det gör jag. Här, va? Kör! Oh! Ja, det gjorde jag visst. Ja. Vi ska andra hållet alltså. Kan inte just nu, kom snart. Jag tittade inte ens på mappen. Jag bara sprang. Jag också. Ska vi kolla på mappen? Det var helt unödigt. Tjo. Men hur tur damage har det? Kan man undra? Ja. Det är rätt mycket också. Makrig Enni mot Dusty typ. Ja, sådan. Men det är ju stormen där. Ja. De launchpadar. De hoppar inne. Jag droppar 200 sten till dig. Briggan 36. Nice. De är uppe vid trädet. Ooh. Nej. Nu ska jag hinna rädda dig bara. En knockad av dem. Jag ska se om jag försöker karessa han. Om du pushar han. Du får Ah!
Kom igen! Kom igen! Ja! Spring! Är det... Spring, boys! Okej, okay, jag är död. Jag är typ död. Nej, spring! Det är så... Nej, 10 HP! Det tar så mycket! Gör tror det? Tror du inte? Oh, det tog 10! Jag fick han sista, va? Ta han slut om du hinner. Jag hinner inte. Alltså, han hade nya shotgunen och en... Jaha, det var det jag gick för ju. Hur fan ska jag hila mig här? Det är bara panikhila allt vad du kan, alltså. Jag har ingenting att hila mig. Har du inga jump pads eller något? Nej, jag har bara en... Fy fan. Är det någon som har mycket material, eller? En 800. Oh, beror! Vill du ha, eller? Jag skulle behöva lite, eller vad? Ja, jag är ledsen. Men du har lite apples här. Folk framför oss. Ja. Yep. Åh, det är så äckligt nära. Taggar han 22. Det var inte alls. Ett till från höger. Nej. Joss, kan inte du droppa ditt medpack? Jag kan droppa ett medpack. Ja. Hinner jag ta det här? Ja, du hinner. Chilla lite då, Ori, så vi inte hamnar... Eller så gör du så. Ja, jag bara matar. Gött. Jag fortsätter framåt, Det är en som lever, det är bara en som lever. Han andra är knockad. Ja. Fortsätt. Pressa. Snyggt. Åh, med kids alltihop, bror! Ja, jag tar alltihop. Allt. Jag tar allt så springer vi. Jag tar bara lag alltihop, alltså. Här finns gott om grejer. Åh, där under. Jag vill inte missa allt detta. Åh, dammsugan! Nu springer vi. Hejdå! Jag ska inte ha någon stackare till kompakt. Precis framför oss. Precis framför två stycken, ja. Liggande 80 eller 60. Nej, du tog sönder tärnen. Kom igen. Knocka det. Nice, nej, boys. Också. Nej, lägg av nu. Vi tog då. Oh my god. Jävla panikgame mode är detta. Ja, verkligen. Särskilt när man har den jäveln i ryggen. Här är en bil. Vad är bilen? Står här nere. Ska vi verkligen ta den då? Ja, men det är värt att komma någonstans så vi kan heala och göra massa grejer. Att ta den. Nej, jag har healing. Jag har allt fullt här. Det är lugnt för mig. Alltså, jag har fortsatt springa bara för att jag inte vågar stå stilla och inte vill komma bort. Vi får möta upp oss. Ja då. Ni där nere, okej. Om jag är klar, kommer du runt? Jag är precis bakom er. Ode, ska du komma också med eller? Ja, jag är precis bakom också. Yes. Här lär det ju vara folk alltså. Japp. Det är bara en till kvar. What? Åh jävlar ja. Nej, det är bara en kvar. What? Ja, det är bara in i ringen. Han kommer försöka... Han kommer ju försöka bara hålla ut stormen typ och hiva sig. Ligger Big Chill framför. Ja, så var det. Ska vi leka med han, eller? Vad ska vi göra? Någonting. Alla går på pick. Vi taggar lite så ingen chill, så går alla på pickaxe. Ja, vi kör. Full pickaxe. Jag bara skjuter upp här lite för han kommer behöva gömma sig här inne. Alltså, med tanke på stormen så kan det vara jäkligt riskfyllt. Ja, men han lär ju bli taggad mer än vad vi blir. Särskilt om vi taggar ner han utan armor. Jag ser han är vid lastbilen på framsidan. Okej, vänta, bara tagga lite. Ingen HS nu med snacka. Nej, jag ska försöka. Var är han? Uppe på taket här vid. Åh, shit, bro. Fick han taget? Han är fortfarande själv. Ja, bra. Nej, jag sköt bara ett skott. Det var för att du taggade han från taket. Ja, men jag tog 20 barn! Jag bytte precis till pickaxen när jag drog det sista skottet. Du måste vara skönt, man. Ja, det är bra. Men alltså, han måste ha kommit från stormen. Han måste ha varit låg redan innan.